avsnitt av Hallands sjukhusblogg. Med mig här har jag en jätteerfaren kollega som heter Sabine. Kan du berätta lite mer om dig själv? Ja, jag heter Sabine och jag har arbetat på barnakuten i 6 år. Som sjuksköterska i 17 år. Och alltid inom akut sjukvård. Spännande. Ja, såväl vuxna som småbarn. Men jag hamnade på barn. Varför valde du att börja jobba med barn då? Jag såg det väl som en utmaning. Jag hade inte jobbat så mycket med barn tidigare och utmaningar, det gillar jag. Men vad är då barnakuten? Precis som ordet säger, barnakut. Det är en vårdinrättning dit man ska komma om man har akut sjuka barn. Vi tar hand om alla barn från 2 dagars ålder upp till 18 år. Med alla möjliga åkommor. Såväl akuta som mindre akuta åkommor. Vi försöker möta barnen där de är just då. Barn och familj, det är ju inte bara barnen utan föräldrar och syskon som kommer också. Vilka yrkeskategorier är det som jobbar på barnakuten då? Specialistutbildade barnsjuksköterskor. Mm. Någonting som kliniken strävar efter att man ska ha en vidareutbildning inom barnsjukvård. Men jag är ambulanssjuksköterska, har akutsjukvård. Vi har haft sjuksköterskor som är distriktssköterskor. Som också har gedigen erfarenhet från akutsjukvård. Förutom sjuksköterskor så har vi ju våra doktorer och vi har ju ett väldigt nära samarbete med våra doktorer. Vi sitter jämte varandra när vi arbetar, vilket gör att jobbet blir mycket mer lärorikt. Det är utvecklande och mycket roligare att jobba på det sättet. Nu kommer vi till en spännande fråga. Måste man vara erfaren barnsjuksköterska för att jobba på barnakuten? Nej, det måste man inte. Precis. Det handlar mycket om erfarenhet som du kan få på många andra plan. Du kanske har egna barn, du kanske har jobbat på en annan akutmottagning. Mm. Det handlar om hur fort du lär dig. Akutsjukvård är ju som det heter, akutsjukvård. Det handlar mycket om ABC. Kan du ABC så har du kommit en bra bit på vägen. Jobb här på barnakuten med 3 ord. Roligt, utvecklande, men också utmanande. Tack så jättemycket Sabine för att du ville vara med i det här vloggavsnittet. Och tack till er som tittade. Vi ses snart igen. Ha det bra så länge. Hej då!